Många studenter i USA tillåts i år bara börja eller återuppta sina studier om de först tagit en tredje dos av covid-19 vaccinet. Men uppväger vaccinets fördelar riskerna? Enligt ett team bestående av nio experter från Harvard, Oxford, John Hopkins och andra toppuniversitet kan en påfyllnadsdos för denna grupp vara sämre att få än själva sjukdomen. Forskarna publicerade en studie med 18 till 29-åringar som inte haft covid-infektion och som fått en påfyllnadsdos. De uppskattar att det i teorin krävs 22 000 till 30 000 påfyllnadsdoser för att förhindra en sjukhusvistelse orsakad av covid. Men för varje förhindrad sjukhusvistelse räknar de med 18 till 98 allvarliga biverkningar. Peter McCullough, läkare i internmedicin och kardiolog, säger till NTD att biverkningarna kan leda till mer än bara sjukhusvård. A serious adverse event by definition is one that requires hospitalization is life threatening or causes death. So they're not safe. Even one case of myocarditis is one case too many in a college age population. The illness is always easily treatable. That's the main point. Forskarna som genomförde studien säger också att vaccinmandat för studenter är oetiska och saknar vetenskapligt stöd. Men alla håller inte med. National Bureau of Economic Research har publicerat en studie som visar att vaccinmandat på högskolor är bra för omgivande områden. De fann att mandaten för högskolorna minskade det totala antalet covid-dödsfall i ett county med 5,4 per 100 000 invånare, en minskning med 13 procent. McCallow citerade dock en rapport från World Council for Health som visade det sammanlagda antalet dödsfall efter vaccinering mot Covid. There's over 40,000 deaths that have occurred after the vaccines within a few days typically. This is unacceptable. Vaccines should have been pulled off the market with just a handful of deaths. The World Council for Health is calling for a global recall after several stern warnings. Han tillåt att vi kan behandla de återstående fallen och avsluta pandemin utan vaccin.